han är på. Stormbågarna är stormen. Tjenare, åh jäklar, nu kom du. Tjenare allihopa och välkomna till den helt nya då. Vi har en gäst med oss och det är Linus. Linus, jag ser. Ja, Linus. Och vi ska köra 1v1. Ska se om han är bättre än mig eller? Alltså, du är helt seriöst. Nej. 1-0. Vad kör vi till? Kör vi till 3 eller? Ja men jag vet inte hur mycket vi ska köra. Vi kör mycket vi vill tills vi känner oss att vi ska avsluta videon. Oh my god, nu ramlar jag ner. Jag kommer ner. Alltså, oh my god. Världens elit. Elit av dem. Hur länge har du spelat? Very good pistol. Oh. Jag vet inte riktigt hur många år, men jag vet när jag började så vi kan se det. När började du med YouTube? Va? När började du med YouTube? Jag vet inte, det var så många år sedan. Var det många subs eller? Nej, jag hade inte ens typ gjort något video. Inga subscribers har du då? Jag har 12 nu. Men jag håller på att börja då. Ja, det är bra. Vänta lite. Ja. Jag måste bara sätta så. Låt mig. Alltså, wow. Jesus. Ja, det är borta. Oh, ho, ho, ho! Nice. Det var ju 200 tror jag, jag vet inte. Jag får koll på videon sen. Är du på height eller? Ja, jag är height. Jag bygger upp helt sen typ. Jag vill sätta. Nej, men vad gör jag? Amen. Är du bra på att så här redigera dina videos eller vad? Ja, det är jag. Till exempel denna. Jag har bara 100 i HP, Melvin. Är du late för? Säg inte att du tog. Wow, jag har 3 HP. Hur mycket HP hade du ens? Ingen aning, jag kollar inte. Vänta, du kör på PS4 fast du kan byta till ett tangentbord. Jo, det är därför jag kan edita så snabbt. Jag kan inte göra det på kontroller, det är omöjligt. Oh my god. Jo, det är bättre. Du dog ju förut eller healar du? Nej, jag då healar inte. Jag har ingen healing på mig. Ja, men snälla. Kommer alla kills vara med i YouTube-videon? Ja, och det står, det kommer vara med. Laddar du upp den på en PC eller? Nej, och jag lägger upp den på PC. Jag laddar upp den på PC, men jag kan inte på PC. Alltså. Varför kör du inte Fortnite på PC då? Men jag har ingen gamedator, jag har bara en vanlig dator. Oh my god, vad jag lackar. Jitt. Jitt. Nej.
på dörren. Hur mycket ska vi ens köra? Vi kan köra först till 15. Ja, vi kör 15. Och sen måste vi... Och sen gör vi något annat. Vi kan köra först till 15. Ja, och sen gör vi något annat. Ska vi köra matten? Jag går in i spektret en gång och så visar det så. Du är typ... Du ska försöka typ ta high ground från honom. Gör du så här då och sen sätter två väggar och sen hoppar ut? Ja, typ. Ja, du editar de två och sätter två väggar och hoppar ut och sätter en gång där. Så kan du göra typ så och så kan du precis kunna dra. Ja, okej. Sen du vet så här... Det där är typ... När jag bygger på kontroll. Men sen... Och sen när man byter sig typ keyboard så kan jag göra massa typ såna här saker. Ja. Så typ den lättaste high ground retaken på keyboard är typ såhär. Ja, okej. Vi hade, vad hade vi, 5 runder kvar, vi bara kör till 5 nu då. Ja, vi bara kör till 5. Okej, nu tänkte jag så att nu klippar jag bort det andra för det var lite ganska tråkigt att se det egentligen. Men ni får se lite grann av det vi gjorde nu, men Linus vann jag fall egentligen. Okej, nu tänkte vi köra en match här nu, för vi tyckte att det var ganska tråkigt att köra lite kreativ, för Linus var ju lite för bra egentligen. Och var ska vi landa då? Du får bestämma. Ja, vi bestämmer att vi är Blossom Park. Jag landar Doghouse. Är det någon på dig eller? Nej, det är typ ingenting här inne i huset, bara typ en kista typ. Ja, nu är den här. Holy shit. Ja, här har vi. Ja, jag dör av 2 stycken. Jag dör en duo då. Alltså, det är många som sör. Alltså, ja. Jag får få igång ett. Oh my god. Hey. Han är knockat. Vad är jag sen? Dör han. What the heck? Oh my god! Jag såg inte han. Var han bra? Ja. Aj, lite sådär. Han var lite sådär. Han är huset nu. Ja, han är där. Ja, han är där. Nej, han var inte i hans hus. Nej, han är i hans hus. Ja, han är knockad. Jag går bara och rebootar dig direkt. Ja, det är en person. Ja, då. Just då. Jag vet inte. Jag kommer. Jag tror vi blir så här friend. Ja, men hon dog nu. Du går in mot tillsen. Jag väntar, jag ska bara... Salty Tower, eller vad det heter. Var det som sköt på mig? Var det han som sköt på dig? Jag vet inte, vad man sköt på mig. Vänta, vad hände här? Det laggar lite typ, i servern jag tror. Ta den slurpen, kan vi gå över och åka. Vart blir jag skjuten nu då? Oh, jäk. Men de skjuter. Ja, det är där borta. Så. Holy. Jag är på mig. Ja, han är nog kan inte träffa. Jäklar.
timmar. Den här kan du få den. Om man hade ingenting. Har inte du typ Aramo? Nej, ingenting. Jag vet en till sån där när Salty. Det finns en där borta. Kommer du? Ja, okej. Ja, just det, då är full HP. Ja, det är en round om här. Oh shit. Jag blir serverfokusad. Ja, okej. Jag måste ha ammo. Det kommer ju. Jävlar, han är på. Ja, men det är en. Dörren. Det är där bakom. Jaha, ja men det var ju sån här botten. Ja. Där är han ju. Oh, jävla bra. Har du kylt till mig? Whatever. Om jag skriver fel på kylde, men skriv bara i kommentarerna om jag har gjort det egentligen. För jag vet inte hur du stavar sen egentligen. Nej, jag har ingenting kyld. Alltså vad betyder det ens? Ingenting kyld? Alltså jag vet inte varför. Så. Behöver du märket? Ja, behöver märket. Eller vi måste gå och storma på. Ja, men det är ju snart vi ska gå till cykeln. Ingen extra healing, jag har bara ett märket. Säg en kille. Jag förlåt. Alltså, jag är så dålig. Ja, men använd... Nej, vi måste sticka. Jag står nu på väg. Och har du? 500 nu. Kan jag få hälften? Jag droppar det när vi kommer in. Och sen är det helt seriöst. It's a random person. Kom, gå med mig så kan vi kolla om vi kan upgrade dig, Lazy. Ja, kom, jag droppar av Aram. Eller nej, jag gör det sånt. Jag gör det sånt. Ser du att de skjuter med halva mappen? Nej, jag ser ingen. Åh, oh, jäklar! Jävla stormen! På väg! Jag kom. Jag kommer, jag är stormen. Jag droppar 200 AR-skott i den här boxen. Ja. Det är folk här. Jag ser ju han. Han är i huset. Jag vet inte. Nej, han snabbt upp, han snabbt upp. Jalla. Kom igen, de har med. Jag har med kit. Ja, bra. Men kit, sa du? 4. Har du ingen typ? Jag är 15. Då hade vi alla, får vi 20. Åh, jäklar, det var ju 4 bara. Jag tänker om vi vinner den här matchen, då blir det ju skitbra. Jag hatar den här snipern, det är konstigt att bild på. Ja, det är en där, det är en där. Lama. Vet du vart? Var ja, där. Vänta, nu kommer jag snipa. Han är chokor. Kom. Nej, han kommer inte vara. Okej, kom. Vi går för lama, du behöver kyl. Åh, jäklar. Och jag säger, ja men herregud, den står i berget. Oj, det känns lite konstigt. Jag kan hålla med kick då om det var fullt. Ska vi ta minis? Jag på minis först! Men vad? Ja, fan skitsamma, jag glömde droppen, vi har råkat ta upp dem. Ja, men jag trodde du typ skulle ta fisken. Frans! Kom. Tappa, han har ett HP. Oh my god, det är en jävla sniper. Oh my god. Han är på, man. Ja, men det fanns. Han hade mig. Ja, jag tror. Det är bara min. Det är min. Det är han är här i bort. Man kommer till 5 saker, han är ju
Oh my god. Ja, tack så hemskt mycket att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla och sen dela den här videon. Så hörs vi i nästa video. Och hej då. Hur många kills fick du? 2.